Release the kings! Oh, you that is tough, you get up with her, that's bomb! Jesus, come on! Kommer du ihåg hur det var förra minuten? Kommer du ihåg alla stjärnor och strutar? Kommer du ihåg när du var på ett jättekalas? Kommer du ihåg hur det var förra sommaren? Kommer du ihåg hur du badade i havet? Kommer du ihåg alla fiskar som simmade runt? Gå ända tvätten nu, Rick.